Var redo när han kommer. Be ready when he comes. Okay? Watch and be ready. Okej, välkommen hit igen. Och nu kommer vi ha en inledningsbön och sen kommer vi ha en liten missionsrapport från Kenya med mera. Så låt oss börja med en bön. Kära himmelske far, vi tackar dig återigen för den här sabbaten. Vi tackar dig för din nåd och jag har möjlighet att sjunga lovsånger till dig och sprida det som du har gjort för oss och kunna vittna om det som du har gjort i våra liv och i andras liv som vi har kommit i kontakt med. För att du ska med oss den här stunden med vittnesbörd och även föreläsning eller predikan här som kommer efteråt. Att din heliga ande kan vara med oss och leda oss i våra tankar. Vi kan bli inspirerade och göra det arbete som du har kallat ditt folk till att göra för att avsluta det här verket. Att leda de här döende människorna till Jesus kors och kunna bli helade, åtminstone andligt men kanske även fysiskt. För att kunna komma in i ditt rike där det inte finns någon sjukdom, där det inte finns någon död eller sorg. Där vi kan vara tillsammans med dig. Så jag ber att du ska hjälpa oss i detta ändamål. Välsigna oss i Jesu namn. Amen. Amen. Nu lite vittnesbörd från Kenya. Good evening. God middag. Happy Sabbath. Thank you, the same to you. Thank you. As some of you know, I have been 2 times in Kenya this year. Som en del av er kanske vet så har jag varit 2 gånger i Kenya det här året. The first time in Tono. The first time In Tono. It is south of Kisii, in Kisii Highlands. i Kisii Highlands. And there I saw a lot of widows and orphans. Och där såg jag många som inte hade föräldrar och inte som var änkor. Ja. Yeah. Och de har ingen inkomst. They have no income. And they need a lot of help. Och de behöver mycket hjälp. The second time I was in Nairobi. Den andra gången så var jag i Nairobi. And there was a part about herbs, natural remedies. Och då var det om örter och naturliga botemedel. For Africa. It was very interesting. För Afrika och det var väldigt intressant. And the brother here, Och drog till längst bort till höger för er. is very interested in Artemisia. Han är väldigt intresserad av vad? Artemisia, wormwood. Wormwood. It's the Chinese form of wormwood. Okej. Malört. Malört, yeah. Han var intresserad av malört. It is very effective Det är against inte malaria. malört, utan det är en släkting till malörten. Malörten är ju inte bra, men det här är ett verkligt läkemedel som heter Artemis. Okej, Artemis är det. Yeah. So it is really good against malaria Så and det är the väldigt bra throat. mot malaria. And in the throats. Yeah. I don't know in Jamaica, sorry. And it is also really good against cancer. Och också väldigt bra mot cancer. And recently I had a cold and I was vaccinated. Senast hade jag en förkylning och då And I drank so much tea. jag drack så här mycket te. And you did not have during 12 hours it was gone. Det hjälpte och på 12 timmar så blev det skifte. And brother Isaiah, he had grown some Artemisia Han har växt den här med sig då. in September. It was just like the same. September den här höjden. And he makes now very many seedlings. Han gör mycket fröer till det. And they came together because my issue is that they learn to help themselves. De håller på att lära sig att kunna hjälpa sig själva. And in September they founded a group, a self-help group. Och i september så växte de en grupp för att... And you can see them here, these are the board members of the self-help group. Och det här är styrelsemedlemmarna i den här gruppen. And, Självhjälpsgrupp. yeah, and brother Isaiah is greeting you. Och han sänder sina hälsningar också. He has prepared some t-shirts for the board members, also for me.
Han har gjort t-shirtar för de här medlemmarna och också för henne. And in the next week he will have a course for some days, for 5 days or something Och like så kommer han så småningom ha en kurs på 5 dagar så småningom. that. Please pray for them, they need a lot of help. Och be gärna för dem, de behöver mycket hjälp. In the meantime, we got a gift, a car, and a Espace, Mitsubishi Espace. Och så vi fick en gåva, en Mitsubishi buss. And on Monday we will take them to our place where we are living. Och så på måndag tog vi dem till våra plats där vi bodde. And we are in the process of making an NGO in Denmark. Och vi håller på att göra en NGO i Danmark. Everybody who wants to be with us is very welcome. Och alla som kan hjälpa till med är välkomna att vara med oss. Because the Tune is not the only group. Och det är inte den enda gruppen som fanns, utan The brother in the red shirt, och en annan i brullen i typ den röda skjortan där. his name is Abel Peer. Hans namn är David Thea. And he's living south of Mombasa, Han bor söder om Mombasa. nearby the ministry Bethesda. They Nära know each ministeriet i other. Bethesda. And they just began to sow some seeds, and this is the De har brother. börjat precis att så fröer. And they are preparing it. He knows a lot about agriculture. Och han vet väldigt mycket om jordbruk. And he has 27 orphans. Och han har 24 föräldralösa barn. Or two widows. Och 2 stycken änkor. And before they began, they were praying. Och innan de började så bad de. They are always praying. De ber alltid. Also in Juno. And he has bought a plot. Och han har han har köpt en mark. And this is just paid. Och Jesus bara betalar för det. Praise the Lord. Prisa Gud. And we want to incorporate him also in the self-help group. Och jag vill också inkorporera honom i den här gruppen, den här självhjälpsgruppen. And then they will go. They need now a well and some other things. Behöver de en A well. Nu behöver de också en brunn. Yeah. And please pray also for them. Så be också för dem. And this is my husband's YouTube channel. Och det här är min mans YouTube-kanal. And recently I heard a sermon about the activities. Och nyligen så hörde jag våra aktiviteter. You can find it here on this channel. And it is called Present Truth Today. The present truth for today. The present truth today. And we have a violet circle with this red. Om det är en lila cirkel med mitt inuti så är det rätt. And I was asking the Lord to give us some presents for the self-help group. Och jag bad om att de skulle få gåvor till den här självhjälpsgruppen. But we know a man who is interested in our faith. Du vet en man som är intresserad av våran tro. And he supported the Bible correspondence school in Och Norway han supportade bibelskolan i Norge and in Denmark. och i Danmark. And my husband to get better equipment for Och his min man skulle få channel. bättre utrustning för hans YouTube-kanal. But I got also some money from some sisters and brothers. Jag fick också lite andra pengar från systrar och bröder. And I would be very happy if you're praying for it. The Lord, He will lead the way. Men jag ber också att ni kan vara med i era böner, men det här också Gud kommer leda. Thank you very much. Tack så mycket. Och nu lämnar vi över till
I fail every time at that, Jay. Yeah. Excellent. How is everybody this afternoon? Hur är det med er på här i eftermiddag? Fed and watered? Har ni fått mat och vatten? Oh, the food was delightful, wasn't it? Ja, maten var fantastisk, eller hur? Yeah. And a slight exercise, yeah. Och en liten bensträckare. Just want to say thank you to all the people who provided the food. Tack till alla som har försett oss med mat. It was all very healthy. Det är väldigt hälsosamt. A plus. A plus. So you passed the test. It was very nice. Yeah, so thank you so much. Tack så hemskt mycket. Before I start, I'd just like to just have another word of prayer, please, because this is a very serious subject. Så innan vi börjar så vill jag att vi ska ha ytterligare en bön. And I'd like us all to be very attentive, okay? Så vill jag att vi ska vara uppmärksamma. Father in heaven, as we come before you this afternoon, I just want to thank you once again for being able to come before your people and to share the good news of salvation. Så far, när vi kommer igen inför ditt ansikte den här eftermiddagen så är vi tacksamma för att vi kan dela med oss. And Lord, as we're about to discuss this serious topic of cancer, så när nu vi ska diskutera det här allvarliga ämnet som heter cancer. Help us to know that you have the remedy for it. Hjälp oss förstå att du har botemedlet mot det. Help us to believe in your 8 laws of healing. Hjälp oss att förstå dina 8 hälsolagar. Help us to believe in the natural products of your earth. And help us, Lord, to have faith that nothing is impossible for you. Och hjälp oss att förstå att ingenting är omöjligt för dig. In Jesus' name, amen. I Jesu namn, amen. Okay, before I start, I'd like to warn people that there's some very graphic pictures. Så innan jag börjar så kommer jag vill varna att det kommer att vara en del otäcka bilder. It's just pictures of surgery. Det är bara bilder på operationer. However, if you've got children or if you have a weaker disposition, you don't want to see these pictures, I'd strongly recommend that you leave the room. Så om du har barn som är känsliga för det här, eller om du själv är känslig för det, så kan jag be dig att kanske lämna rummet. Or close your eyes. Eller stäng ögonen. Okay. Excellent. In today's world, this is what you're seeing on the news today, and this year, and these are what the top doctors are saying in the Western Hemisphere today. They're saying that curing cancer is not a realistic goal. This is what they're saying. They're saying doctors are now focusing on managing the disease rather than curing it. Så det här är ett exempel på vad man ser ute i världen idag, att bota cancer, det är inte ett realistiskt mål. Dock läkare fokuserar på att hantera istället för att bota sjukdomen. Again, I just want to stress what I'm about to show you now is graphic pictures. Och igen så vill jag betona att vad jag kommer att visa nu är en del otäcka bilder. Of the best what Western hospitals can offer today with serious cases of cancer. Och det här är vad den bästa västerländska sjukhusen kan erbjuda idag för de som har allvarliga former av cancer. Okay, this is Mr. Hunt from England, and he was diagnosed with eye cancer. Så det här är Mr. Hunt från England och han har fått diagnosen ögoncancer. And he went to the general hospitals in England. Så han gick till allmänna sjukvården i England. And they tried to remove the cancer surgically. Och där försökte man avlägsna cancern med kirurgiska medel. And this is the result of his surgery. Och det här är resultatet av ingreppet. You see how they removed the eye? Du ser där hur man avlägsnar left the ögat. gaping hole. Och sedan ett gapande hål. They also did other surgeries around his face. Det var också andra ingrepp runt hans ansikte.
And this is Mr. Hunt today. Och så här ser Mr. Hunt ut idag. In the news, he stated that all he wants is his face back, Och han säger att allt han önskar sig det är att få tillbaka sitt ansikte. but he can't, of course. Men det kan han naturligtvis inte. Remember, these people are visiting the best Western hospitals, and this is the treatment they're getting for cancer. Så kom ihåg, de här människorna besöker de bästa västerländska sjukhusen och det här är den vård de får. Another example, look at this pretty lady, Marisha Dotson from the USA. Så se på den här vackra damen, Marisha Dotson från USA. Look at her pretty face. Se på hennes söta, vackra ansikte. She was diagnosed with nose cancer, just a cancer on the end of her nose. Hon fick diagnosen med näscancer just på nästippen. But by the time she had surgery, this is what she ended up like. Och när hon väl hade fått kirurgiskt ingrepp så var det så här hon såg ut. And then she went under reconstruction surgery, and that's what she looked like. Och sen gjorde man en rekonstruktion och så var det så här. And this is her today. Och så här ser hon ut idag. And lastly, let's take a look at one more case of, again, what the best Western hospitals can offer with people with cancer today. Så ytterligare ett exempel på de bästa västerländska sjukhusen kan erbjuda patienterna idag. This is Tim McGrath from America. Tim Kraeft i USA. And his problem was he had soft tissue cancer which started to grow in his face. Och han hade en cancer i den mjuka vävnaden i ansiktet. He was a very handsome man, as you can see. Och han var en väldigt vacker man som ni kan se. He was a very fit man. Han var väldigt vältränad. And then the cancer started to grow in his face. Och sedan växte cancern i hans ansikte. Can you see the lump? Kan ni se bölden? These types of cancers, sarcomas, are the worst type of cancers anybody could have. Så det här är den värsta typen av cancer som någon kan få. And then it started to grow even more, and the tumor was actually growing through his mouth. Och så fick han kemoterapi och sen växte det. He then had surgery, Sedan fick han en ny operation. radiation and chemo. Strålbehandling och kemoterapi. You've been translating so much, you've run down the battery. That's amazing. Okay. And after surgery, chemo, radiation, this is how he looks today. Så efter kirurgi, kemoterapi och strålbehandling så här är slutresultatet. And that's him with his surgeon. Och det är han tillsammans med sin kirurg. He said he's happy because he's got life. Och han säger att han är lycklig för att han har fått tillbaka livet. But truthfully, would you want to be living looking like this? Men sanningsenligt vill du verkligen leva och se ut så här. So, the only options, and I really want this to sink down in your ears. Och det enda valet man har, och jag vill att ni ska betänka detta. The only options for people with serious cancers today, which is available to them in Western hospitals, are either surgery, burning, which is radiation, or poisoning with chemotherapy. Så de behandlingar som står till buds för cancer är att skära, alltså kirurgi, eller att bränna, strålning, eller gift, det vill säga kemoterapi. So the question we need to ask is, doesn't God have a plan to help these types of people without all this disfigurement? Do you think he has? Tror ni inte att Gud har en plan för att hjälpa dessa typer av människor utan att omforma dem? We're going to talk about herbal surgery today. Och vi kommer tala om örtkirurgi idag. This is something the Lord has blessed myself and my wife to be able to do and to perform on people. Det här är något som jag och min fru har blivit välsignade av att utföra för människor. Using only herbs to remove tumors
from the human body. Att använda bara örter för att avlägsna tumörer ifrån mänskliga kroppen. There is one case in particular, our client named Nelson Beckford. To date, by using natural methods, we've managed to be able to remove over 41 tumours from his body. Det finns ett fall här, Nelson Beckford, där han har med de här metoderna avlägsnat inte mindre än 41 stycken tumörer. This is where he lives in Jamaica. Och så här ser det ut när han bor i Jamaica. It's a very humble home, isn't it? Ett väldigt anspråklöst hem. We took this guy and he had no money and we looked after him for 9 months, 7 to 8 months. Och den här mannen fick behandling under 7 till 10 månader. This is his facial tumours which he had. Så här såg hans ansiktstumör ut. He had a growth protruding from his head. He had a growth on his eye and he had a deep cavity cancer-eating tumour in his nose. Så vi ser här att han hade cancer i pannan, vid ögonvrån på ena sidan och i näsan. And we thought that this is all he had, so me and my wife thinking this won't take too long to manage. Och vi tänkte att det här kommer inte ta lång tid att hantera. But there's a story with this guy as we move on. Men vi kommer att se berättelsen när vi fortsätter här. The deep hole, look how deep it was. It went right down. Hålet gick rakt igenom där. It wasn't a pleasant sight to look at times. Och det var ingen trevlig uppsyn man såg. And it did test our faith because we've never seen a person like this before. Och det prövade verkligen vår tro för att vi hade inte sett en person i det här skicket tidigare. So what we did, simple herbs and a mineral solution, combined it together and we placed it actually over the tumour area. That's the black area, can you see it? And what this stuff does, it reacts specifically to cancer only. It does not damage any healthy cells. Så vi tog en blandning utav örter och mineraler och bredde ut på det här utsatta området. Och det angrep bara de dåliga delarna och inte de bra delarna. And what it does, it destroys the cancer. And the amazing thing is with these herbs, it tells you exactly how much you need to put on there. It grows. So if you need more, it will tell you it needs more because it produces a white line. And wherever the white line is, that's where tumour is. So you keep applying the herbs until there's no more white line. Det är intressant med den här behandlingen för att man kan se precis hur mycket man behöver för att det blir en vit linje kring där gränsen går mellan det friska och det sjuka. The herbs that we use is a combination of bloodroot, graviola, chaparral, and we use a mineral called zinc chloride. And we also use DMSO, and we mix it all together, and it produces a very potent cancer-fighting agent. Och det var en blandning av olika komponenter här som jag har svårt att hitta de svenska orden på, så jag överlåter det till lyssnarna. Men det är en väldigt kraftfull behandling. So as the herbs are working, it then works with the immune system in the body, which then starts to push the tumour out, and all the white stuff is tumour. Så vad som händer då, det är att kroppen börjar skjuta ifrån sig den här cancerutsatta delen. And that's the tumour you see what first came out of his head on that bit Och of här ser time. du tumören som har helt blivit fri från kroppen. And then he was left with a gaping hole. Och sedan blev det ett gapande hål. Go ahead, my sister. When it comes out, does it hurt? No, Okay. no. The body, it's amazing. This is what I want to say to you. God wants to use his people in remarkable ways. Så Gud kommer att använda sitt folk på ett förundransvärt sätt. When you first apply the herbs onto the tumour, it does hurt because it's aggressive against the tumour. That's the only thing it attacks. It leaves the good tissues alone, but it attacks anything that's got tumours in it. Så vad som händer det när man applicerar den här behandlingen, det är att det först gör det ont.
Men den attackerar bara den sjuka delen. It works in unison with the body. So as the body is expelling the tumor, then it starts to heal. Och det fungerar så att kroppen stöter bort den sjuka delen och sen blir den verkligen ihop. And that's the hole beginning to heal up. Så här är hålet som börjar... It didn't take long at all. Det tog It's inte alls lång amazing. tid. Det är förunderligt. And then the white stuff is still more tumor, which the body's trying to push out. Och den vita delen är And that's it there. en tumör som den kroppen håller på att stöta bort. And that's what was left on the paper towel. Och det här är vad som blir kvar på pappersservetten. So there is no more tumor in his... In fact, he told me that he knew that he had a tumor in his brain in that same area, because he said he used to suffer with terrible headaches. And ever since this has come out, he's had no more headaches. Och den här mannen han berättade att han förmodligen hade också en hjärntumör för att han hade väldigt fruktansvärd huvudvärk. Och när den här cancerdelen försvann så försvann också huvudvärken. He then had a huge one on his back. Han hade också ett stort hål i sin rygg. And it started off very small. Och den började väldigt liten. But when you apply the herbs on it, remember, it gives you a white line. And wherever it gives you a white line, that's when you add more of the herbs. It's telling you where the tumor is. So you add more and more herbs. And then his one went right down to his spine. Man behandlar det här som vi sa tidigare, att lägga på den här krämen så att säga, och det talar själv om hur stort området är, och det var större än vi såg från början, och vi kunde förstå att den här cancern gick ner till hans ryggrad, eller ryggmärg. So it was growing. Så den växte. And can you see how thick it was? Kan ni se hur tjock den var? All this is tumor. Allt det där är tumör. And then the body expelled the tumor. Så när kroppen stöter bort tumören, And that's what you see on the pictures there. och det är vad du ser på bilden där. It's very little blood. Det är väldigt lite blod. It's just amazing how it works. It will not expel the tumor until there's healing taking place. Och det är förunderligt för att den vill inte stöta bort tumören innan det finns läkning på redo. And if there's any blood that does come out, that's bad blood that needed to come out anyway. Så och kommer det ut blod så är det ändå dåligt blod som ändå behöver komma ut. Again, he had another one on the back of his neck. Can you see it here? Och The lights återigen, up, han hade brilliant. en annan bak på nacken. And again, you will see, look how it pulled it out. Och se där hur den liksom ramlar loss. Very thick tumors were in this gentleman. Väldigt tjock tumör var i den här mannen. And that's the after effects of it on the paper Så towel. det här är eftereffekten på en pappersstöd. It takes anywhere between 14 to 21, 28 days for the whole procedure to take place. Det tar ungefär 2 till 4 veckor innan proceduren är helt klar. Did you treat several places of the body at one time or one time? Well, because we never knew that he had all these internal tumours, we did one at a time. It wasn't because he kind of knew where they were, and I used to say to him, they can't be there, because prior to this guy had surgery. They cut off his ear, and they did other things. They ruined his nose, and the cancer just come back. So he was in a bad way. When he first came to us, he could barely walk. He was stumbling. He looked grey. He had no life in him. He told me that he was dying. So he said he's willing to try anything. Sorry. Så den här mannen kom till behandling, så var han i väldigt dåligt skick. Han hade genomgått en del behandlingar, kirurgi och annat. Han hade cancer på flera olika ställen i kroppen. Vi såg inte från början hur många cancerceller han hade kvar när han kom till oss. Så vi valde att behandla ett cancerområde i taget. But God has made some wonderful herbs which helps to eliminate, to draw cancer out of the body without causing any major damage. Så Gud har gjort det möjligt att med de här olika medlen låta cancer liksom få lämna kroppen. Then there's the hole after it was removed. Look how big and deep that was. You wouldn't think that would fill back, would you? But you're going to see. Det här var ett väldigt, väldigt djupt hål.
This one was on his shoulder. Again, it started off very small. Och det här var på hans skuldra, och igen så började det väldigt litet. Now, I would like to say, with cancer, if you see anything rise and it's on top of the skin, it's like an iceberg. Så, Underneath the skin is a huge mass. så om man ser någonting som kommer ut ifrån, eller sticker upp ifrån huden och buktar ut på huden, så är det bara toppen på ett isberg, för det kan vara mycket massivt under till. And then, as the herbs are working, it's starting to cut away. And then it's starting to be removed from the body. Och här började örterna verka, och cancern började avlägsna sig från kroppen. And this is the after effects after it's been expelled from the body. That's a big tumor. Så det här är eftereffekten, och det har en stor tumör. And then what was left afterwards. Och det här var vad som var kvar efteråt. And now we come to his arms. Och nu kommer vi till hans armar. So then again we put some of the herbs on the spot where he showed us, and this is what began to happen. He started to expel the tumor. Så vi satte på den här behandlingen igen, och den började stöta bort tumören. And you can see how big and horrible it looked. Vi kan se When it was coming hur out. fruktansvärd den ser ut. This stuff is so amazing. I haven't got pictures of it, but there's a part 2 to this, gentlemen. So next time if I come up and show you part 2, where it even removed tumours from his bone. Jag har inte bilder med mig nu, och kommer jag tillbaka hit en annan gång kan jag också visa hur tumörer avlägsnades ifrån hans skelett. It took away all the tendons, it took away all the veins, everything that was cancerous, it removed. Den tog bort alla ben och allt som var utsatt av cancer. But the amazing thing is, these tendons and these veins was started to grow back. Men det är att de här olika kroppsdelarna, de växer tillbaka igen. It took months, this particular one, because of the tendons and everything. So the body knows exactly what to do. When we do this thing, my wife and I, we don't panic. We put the herbs on it because, believe it or not, God's herbs are more intelligent than any surgeon on this earth. Vi tar det lugnt och fint, för att vi vet att det tar tid. Men de här örterna, de är Guds kirurger. They don't have eyes, they don't have mouth, De har inte ögon, they de can't speak, munnar, de kan inte but they know tala. what to do. Men de vet vad de ska göra. A Bible verse springs into my mind where God says you take the weakest things of these things and confound the wise. And we've seen that with herbal surgery. Ja, det är en bibelvers som kommer till mitt minne, att man tar det liksom den svagaste och gör den till en stark. So that was the tumor that was left on the table when it finally come off. Så här var en tumör som lämnade kroppen. And that was some of it that still needed to be expelled from his body. Och här var fortfarande en del som fortfarande behövde stödas bort ifrån kroppen. And then we thought, amen, we're finished with him. Och sen tänkte vi, amen, nu har vi... But then he had some on his chest. Och sen hade han en del på sin bröstkorg. At first, my wife and I thought they were warts. Först trodde vi, min fru och jag, att det var råttor. But this gentleman was saying, no, they're not warts. He said they're tumors. So Nej, det är tumörer. I said, the only way we're going to find out is using these herbs which detect cancer, and it would let us know, and it did. Så vi bestämde oss för att använda de här örterna och som upptäcker cancer, och det gjorde de också. So they started to, wherever he pointed, I put the herbs on there, and tumors were coming off his skin. Så vi satte igång behandling på den här punkten, och tumören började lämna skinnet. Now we come to the worst one, his nose, because he had surgery to this, and it just would not heal. It was a massive gaping hole, and it would not heal. And I said, Lord, please, don't let there be any tumors in there. Nu kommer vi till den värsta delen, hans näsa. Han hade haft kirurgiska ingrepp, men det ville inte läka. Och vi bad till Gud att det inte skulle vara cancer där och där. But the Lord never answered my prayer. Men Herren besvarade aldrig min bön. So we put the herbs all around that area. Så vi satte örter på hela det området. And can you see, sorry, Mark, all around here was the herbs.
and it started to pull away the nose. Här var örterna och kan ni se det här? Det börjar, You can see him lifting it up with a Q-tip. och du kan se det här, man lyfter upp det med en liten petare. And that's what's left. It pulled off half of his nose Och det här var som var kvar. with Den the tumor attached. tumören var liksom halva hans näsa. Look at the gaping hole which was left. Se på det gapande hålet som var kvar. And that was full of tumor. Den var fullt utav tumörer. But amazingly, Men förundransvärt, it began to heal back. det började läka ihop sig. So you can see it growing back, Ser ni att det växer tillbaka? and it healed all the way back up. Och det läker sig hela vägen. The rest of his wounds healed back up too. You can see it all on his back. You see where the tumors were? Ja, vi ser också de andra ställena läker ihop sig. And that's how it looks. Well, it looks better than that today because these are quite old pictures, but you hardly see, there's no evidence of those holes. Så det här är en version och han ser ännu bättre ut idag. Men ni ser här hur bra det läker ihop. I remember that big one on his arm. That's what it looks like. It's all healing up. Det stora hålet på armen och så här ser det ut när det läker. And the ones on his chest, you can't even see them. Och på bröstkorgen kan ni inte ens se dem. And this is how he looked when he left Och så our här, sanitarium in Jamaica. så här ser han ut. Såg han ut när han lämnade sanatoriet. So it's an amazing story of how God's natural remedies can help serious cases like this. Så det är en märklig berättelse det här. Hur Gud We know for a fact if he had surgery in Jamaica, he wouldn't even have a face left. Och vi vet med visshet att om han hade haft kirurgiska ingrepp så hade han inte haft kvar ansiktet. His auntie was a nurse. Hans faster eller moster var en sjuksköterska. Said, God is amazing. Och hon sa Gud är förunderlig. Because she was saying if he was in hospital now, could we save his other ear from being cut off? Och om han var sjukhus idag så skulle han ha räddat honom och skurit av hans ena öra. By God's grace, we saved his eyesight because the cancer was eating away at his eye. Genom Guds nåd så kunde vi bevara hans syn för att cancern höll på att ta bort ögat. We saved him from being paralyzed because the cancer was eating away at his spine. Och vi räddade honom också för att bli förlamad för att cancern angrep hans ryggrad. We saved his lungs because the cancer was actually on his chest, eating his way down to his lungs. Och vi räddade också hans lungor för cancern höll på att bryta igenom till det. And by God's grace, we saved his life. Och genom Guds nåd så räddade vi hans liv. But what I wanted to say was this. Karina and I are only humble instruments. We are not intelligent. Let me tell you that right now. The intelligence is in the things God has made. Så vad jag vill säga nu det är att Karin och jag, vi är inte smarta utan allt det är Guds intelligens. It was only God can heal. Därför att det är enbart Gud som kan bota. Gerson cannot heal. Gerson kan inte läka. Or any other famous so-called naturopaths. They cannot heal. Eller andra så kallade naturopater, de kan inte bota. All they're doing is using the natural products which God has made. Allt vad de gör är använda naturliga produkter som Gud har gjort. And that's what gives the body everything it needs in order to heal. Det är allt som kroppen behöver för att den ska kunna läka ihop. So if anyone's going around and saying they're a healer, om någon nu går omkring och säger a healer, att den är en undergörare, then they are lying because they cannot heal. därför då är de en lögnare, för de kan inte bota. Only God can heal. Amen. Endast Gud kan bota. Amen. I'd like to end off on this quote Och jag vill sluta med det här citatet. from the Review and Herald. And it says, "Some have asked me, why should we have sanitariums? Why should we not, like Christ, pray for the sick, that they may be healed miraculously? I have answered, suppose we were able to do this in all cases, how many would appreciate the healing? Would those who were healed become health reformers, or continue to be health destroyers? Jesus Christ is the great healer, but he desires that by living in conformity with his laws, we may cooperate with him in the recovery and the maintenance of health." Was we were using the sorry, go ahead.
En del har frågat mig, varför skulle vi ha sanatorium? Varför skulle vi inte, precis som Kristus bar för de sjuka, så de skulle bli mirakulöst helade? Jag har svarat, antag att vi skulle göra detta i alla fall. Hur många skulle då uppskatta botandet? Skulle de som blev helade bli hälsoreformatörer eller fortsätta att vara hälsoförstörare? Jesus Kristus är den store läkaren, men han önskar att genom att leva i samstämmighet med hans lagar så kan vi samarbeta med honom i helandet och i underhållet av hälsa. Now, this gentleman, we did the 8 laws with him as well as doing herbal surgery. So he learnt about, let me tell you something about God. When he had those open wounds, one second, my brother. When he had those open wounds in his head, in his arms and everything, the quickest thing that was healing him was the sunshine and the air, the water, the nutrition. He saw it himself. And the exercise. When he was doing the laws of health, his healing was taken. Så vad vi gjorde, förutom de här specifika behandlingarna, det var att vi tillämpade de 8 hälsoprinciperna. Och mannen själv såg att det 4 av dem, så kom man ganska långt med de behandlingarna. And he's been so grateful that he said when he gets better, because that's only some of the tumours. I'm going to show you a part 2 another time. He said he wants to get baptized and become a Seventh-day Adventist because he's seeing the salvation of God. Isn't that amazing? Och han sa det att han var så tacksam för att han skulle vilja bli en fullblodsbaptist. Because he was not an Adventist. He believed in God, but he was not an Adventist. He was a weed smoker and marijuana smoker and drinking and partying type of guy. Ja. Och den här mannen, han var troende, men han hade en livsstil. Han rökte och marijuana och han levde ett partyliv och så vidare. But his time with us, he's learned about Jesus. Men i tiden tillsammans med oss så lärde han sig mer om Jesus. And also, because of his witness and testimony, we've managed now to be able to reach more of his family who are not Christians. Och på grund av hans vittnesbörd så har vi då möjlighet att nå ut till mer av hans släktingar. För de är inte kristna. And not just his family, his community where he lives as well. Och inte bara hans familj utan också samhället där han bor. So from one person being healed and saved, it sparked something in Jamaica. Så från en person som blir helad och botad så liksom blir det en gnista i Jamaica. So God, and doing this way, is the best way, the medical missionary work. You get to reach others where you never thought possible. Så på det här sättet, hälsoarbetet på det här sättet så når människor som inte skulle vara möjligt på andra sätt. So with that done and said, we have got other testimonies to share, but my wife's going to be sharing them later on. Och vi har ytterligare vittnesbörd, men min fru ska dela med sig av det senare. So now you've watched this, seen this. Can God deal with cancer? Så nu har ni sett det här. Kan Gud hantera cancer? Is the God a God who can turn the impossible into possible? Är vår Gud en som kan vända det omöjliga till det möjliga? And I'd just like to say, the very same herbs, bloodroot, graviola, chaparral, pokeroot, are the same herbs which you can use eternally, which destroys internal cancers as well. Och de här 4 olika preparaten kan också användas internt för att ta ett koll på cancer som finns på insidan. But the way God works, taking herbs alone is not enough. Och på det sättet som kroppen och hela systemet fungerar så räcker det inte bara att ha örterna. They must also be obedient to the 8 laws of healing. Man måste också vara följsam mot de 8 hälsolagarna. So, that's it. Any questions? Så det var så här långt. Några frågor? Yes, sir. Do you know and can you explain how it works, these herbs, sort of what happens in the body? I can. Så frågan är, hur fungerar de här örterna i kroppen? This is something where
it's not come from me and Karina. This is something where the North American Indians used centuries ago. Och det här är inget som kom från mig, utan det är något som de nordamerikanska indianerna har använt under århundraden. But the Lord guided us there, but then the Lord made us adapt their methods to make it more effective. Men Gud han lärde oss att använda och anpassa de här för att göra dem mer effektivt. How it works, whenever it identifies any tumors, what the herbs do, it sparks an immune response in that area. Så vad som händer då när man lägger på det här, det är att man får väckare av en immunrespons. Because obviously with cancer, they camouflage themselves, don't they? So the white blood cells can't detect them. Så när cancern kamouflerar sig så de vita blodkropparna inte kan se dem. But what the herbs do is unmask the enemy from within. Och vad örterna gör är att den tar bort den här förklädnaden. And it gives the white blood cells a chance to detect them and destroy the tumor. Så det gör det möjligt då för de vita blodkropparna att attackera dem och förstöra dem. But it's a very clever thing, like I said, because we've used it on people, and I've used it on myself. And if there's no cancer there is no reaction whatsoever. Och vi har använt det på cancerpatienter, men också på mig själv. Och jag har inte haft cancer och det har inte varit några sidoeffekter. So in effect, we could, if we wanted to, use it as a diagnosis tool. Så om vi ville så skulle vi kunna använda det som ett diagnostiskt verktyg. But we don't. We prefer people to go to the doctors to get diagnosed. Men det gör vi inte, utan vi föredrar att man går till en läkare och får en diagnos. And also, how it works internally is, again, it identifies the cancer. Och internt fungerar det på samma sätt, att den identifierar cancern. And the white blood cells go to that area and destroy the tumor. Och de vita blodkropparna drar sig till det området och förstör området. So these type of things, this is why we call it herbal surgery, because when it cuts out the tumor, it is so precise. Och det är därför vi kallar det för örtkirurgi, för att det är så noggrann. Not even Ben Carson is better than these herbs. Inte ens Ben Carson är bättre än dessa örter. Do you know Ben Carson? Känner ni till Ben Carson? Oh, he's a famous Seventh-day Adventist who cut into some twins the first time it was ever done or something. Och han är en känd sjunderårsaltisk kirurg och han delade på en tvilling, siamesiska tvillingar, och han delade på dem framgångsrikt. Det första som hade gjorts någonsin. But even his God-gifted hands is not as capable as God's herbs of the land. Men även hans gudgivna händer är inte så framgångsrika som örterna. So yeah, that's how it works. Så det är så det fungerar. Any other questions? Några andra frågor? Yes, sir. So if you take it internally, and first of all, how can you tell that there is a cancer internally? So how do you know how to continue, and how do you know when to stop? Very good question. Så om man tar det här internt, för man har kanske inuti, hur vet man då när man ska sluta ta den här behandlingen? Well, the person who'd come to you always ask them to go to the doctors and get a diagnosis. Never diagnose them. Make them show you evidence that they've got a tumor, say on the liver, say. Så första steget är att man får be dem gå till en läkare och får en diagnos och man är säker på att man har en tumör. And then how you monitor whether it's working, they have to keep going back, say every 3 months, and ask for a tumor marker test. Och vad man vill göra då, det är att man gör den här behandlingen kanske i 3 månader. Sen får man gå tillbaka till läkaren och göra ett nytt tumörtest. Which is a worldwide thing. Every doctor on this earth does it. Så det är en väldigt känd metod. Varje läkare på jorden känner till hur man gör det. And it's a series of numbers, and if it goes below a certain percentage, then you know you're in the right direction. Så om man har en skala och kommer man under en viss gränsnivå så vet man att man har cancer. Now, everybody, one thing I would say with herbs, everybody's body reacts differently. Men en sak är viktig, varje kropp fungerar lite olika. So, for some it may take 2 weeks. Och för en del kanske det tar 2 veckor. For others it could take up to 18 months before the cancer goes. Och för en del kanske det tar upp till 18 månader eller ännu längre innan cancerbehandlingen fungerar. But one thing we do know is that God's ways work. Men en sak vet vi, och det är Guds vägar som fungerar. So God does have a plan for cancer. Så för Gud har en plan för cancer. And I'm just so thankful that my wife and I can talk about these things and share with people that we can learn all this knowledge and be very useful in the world.
Så jag är så tacksam att vi har lärt känna de här metoderna och vi kan tala om det. Och vi är användbara i världen. Any other questions? Andra What's frågor? about very internal cancers where it is difficult to come to, and the other thing is in regard to that you are safe, that you don't get a court case because you are doing this work. We How don't- to shelter yourself that you won't get a court case because it is not normally not allowed to do these things. Well, Opposite. this is why God said, set up home-like sanitariums. Don't set up establishments outside the home. It has to be a home-like sanitarium. Like this place is like a home-like sanitarium. Because if you start building places specifically to help people, that's where you're going to get problems. Så det handlar här om en fråga kring hur man hanterar det här med tillstånd från myndigheter och så vidare. Man förstår det. Så rådet var att börja på en i ett hem och behandla människor i hemmet. My wife would like to add something to Skulle this. vilja svara på den frågan. Hello. Just to add to that, that's a very valid. Oh, you talk to me about it. Otherwise, we are out of picture. Okay, sure. Just to add to that, give me extra answer to what you just asked there. It's a very important question, and a lot of people are fearful of that because who wants to get sued? Who wants to be taken and go through that whole horrible process? Så det här är väldigt viktig fråga det här, för att man vill ju inte bli åtalad för att man håller på med de här sakerna. Okay. As medical missionaries, although we are called medical missionaries, Så även om vi kallas för medicinsk missionärsarbetare, there's actually very little medical stuff that's there now. så det är väldigt viktigt medicinsk del i det hela. So once upon a time, like in the Loma Linda time, Ellen G. White time, when they were called, it was medical then because they did a lot of natural things and it was okay. But now, it's changed. Och på LMIs tid då, när man hade startat upp Loma Linda, så var det väldigt mycket medicinskt, men nu har det förändrats. Okay, so it's really natural missionary, natural health missionary. Så nu handlar det mer om att vara naturligt hälsomissionärer. So we don't do with testings. We don't do anything to do with medicine. We don't do any of that, and I will tell people that. Så vi gör inga provtagningar, vi gör inga mediciner och så vidare. We're using herbs and food and the natural laws of life, Och vi använder mat och de andra naturlagarna som Gud har gett. which is a totally different approach to what the medical system uses. Som är en helt annan angreppsvinkel än vad det medicinska systemet gör. So it's totally different. You get in trouble when you start claiming that you can cure and you're treating cancer. We don't treat or cure cancer. First of all, it's God's prerogative to do that. Och vi gör inte anspråk på att vi behandlar cancer. För att det är inte vi som gör det, utan om det är någon som gör det så är det Gud som gör det. And second of all, it's the body, our own immune systems which cure cancer. Så för andra så är det vår kropp och vårt immunförsvar som botar oss. And so, for that, how can you be sued for somebody else's immune system overcoming their own disease that they have? Så frågan är, hur kan man då bli åtalad om man sätter igång det egna immunförsvaret? Does that make sense? Verkar det rimligt? Now, what kind of herbs you give the cancer patient that the immune system was built up or is built up? What kind of build up the immune system? Frågan är, kommer de här behandlingarna att bygga upp because immunförsvaret? I believe this is necessary, otherwise the cancer will come again. Yes. Well, obviously we just don't use those types of herbs as well. We make teas and other things. Så vi gör en This del is andra what saker. this is Te, bland another annat. set of herbs we use to build the immune system, and it's astragalus. Vi använder en del andra preparat för att bygga upp immunförsvaret. Ashwagandha. I don't know what that is. Someone help me. It's a Chinese herb. We also use echinacea. Yeah, and licorice root. Lakritsrot.
And let me think of it. But you can use any. Nettle is good as well. Red clover. Nässlor, Yeah. rödklöver. But the secret into having good herbs is to combine them. So get a family of herbs which does the same thing and combine them. Det som är viktigt är att man känner till örter och kombinerar dem. Det är det som är hemligt. And just a heads up, it is good if you can either stock some of these herbs or start to grow them, because in Europe, I know especially, they're looking to ban as many of these herbs as possible. Och det kan vara bra att lagra upp en del av de här örterna, för att speciellt i Europa så håller man på att förbjuda en del av de här. So, can you hear me okay? Yes. Did you get all that information? Yeah. Yeah. Those are excellent herbs to help boost the immune system, but you need to get them and store them up because they do help boost the immune system. They won't do you any damage. They're even safe enough to give to children. Get them and use them. Så det här är väldigt viktigt. Skaffa dem, använda dem och lagra dem. There's also a very powerful herb in Europe called Sanico. If you can get that, that is like a cure. Sanico. Finns en annan ört, Sanical. Om du får tag på den så skaffa den. So like I said, taking the herbs alone is not going to help. They need to do the 8 laws because the body responds to the 8 laws of healing. The cells are being programmed by God to respond to the 8 laws. So when they're exercising, getting sunshine, eating correctly, resting, trusting in God, all the other ones, then that will help to boost the immune system. Så huvudpoängen här det är att använda de här örterna, men att göra det i kombination med de 8 hälsolagarna med vila, motion, frisk luft, mat och de andra. So when people come to us, they're not just sitting in bed, popping pills. Så när människor kommer till oss så sitter de inte bara i sängen och käkar tabletter. We encourage them to do the 8 laws of healing. Utan vi uppmuntrar dem att tillämpa de 8 hälsolagarna. And for a lot of people, they struggle with it. Men för många människor så kämpar de med det. Because it requires effort. Därför att det kräver ansträngningar. And the illness is on them. Och de har själva får svårigheter. The problem with today's way of healing is that it pampers people in their sickness. Problemet med dagens metoder är att de blir fast i sjukdom. And God's way of healing is to empower people to come out of their sickness. Och Guds sätt att läka människor är att man får ut människorna till ett helande tillstånd. And that's why God's way is more effective. Och därför är Guds väg mycket mer effektiv. So if anybody now who's sick or ill or knows anybody who's sick and ill, så om du nu känner till någon som är sjuk, you have to start with the mind. Så måste man börja med tanken och sinnet. And allow them to see that the healing och låta dem förstå att läkandet is in their hand. Är under deras kontroll. So that takes a lot of pressure off us. Och det tar bort mycket tryck på oss. Because when we send people home, därför att när vi skickar hem människor, it's up to them what they want to do after that. Så är det upp till dem att bestämma sig för vad de gör efter det. So when they call us back and they say, oh, the cancer is coming back. Och när de då ser att jag har fått en prick här och cancern kommer tillbaka. I just ask them some simple questions. Så ställer jag bara enkla frågor. Have you been exercising? Har du tränat? Nej. Have I been drinking water? Har du druckit sometimes. Ja, ibland. Do I get rest? No. Vila? Nej. So that's the problem. Ja, massa problem. So that's why you can be effective medical missionaries without feeling the heavy burden of trying to heal that person. Because you can't heal them. The healing is in their hands. If they're not doing what God's asked them to do, they will never get better. Så därför får det bort mycket tryck på den som behandlar. Därför att det är Gud som behandlar genom naturliga metoder. So just see yourself as a personal trainer. Do you know what a personal trainer is? Så du ska se dig själv som en personlig tränare. Yeah. Just see yourself as a personal trainer where you're encouraging the people to do the right things. Så du ska se dig själv som en personlig tränare och uppmuntra människor att göra de rätta sakerna. And then they will get the results. Och sen ser man resultaten. I'll take one more question. Jag tar en fråga till.
Yes, miss. It is in regards to the waste. When you are fighting against the cancer, there is some waste in the body. Then you have also some herbs or something like that. Yes, we give them. Well, I'm not too sure. How do you handle the waste when the cancer is being destroyed in your body? Okej, hur hanterar man avfallet när cancern har förstört kroppen? Yeah. Basically, there are some herbs that can really help. You need to find and write this down. Anything blood cleansing herbs. Du måste hitta något som är örter som är blodrenande. So that's things like, let me think in Europe now. You have things like dandelion. Yeah. Dandelion, det är Red clover, which I know grows. Röd klöver, ja. You will have from Jamaica, burdock is very good here. And calendula. Ringblomma. Wormwood, which I know grows in Europe. Excellent. Det var en släkting till malört. Okay. But we tend to use the Jamaican herbs like guinea hen weed. Very potent, very good. Och vi använder en del jamaicanska örter. Yeah, that's it really. And we use a lot of red clover, we use sheep, sorrel, just herbs like, but we try to use as much as we can. Och vi använder så många olika saker som vi kan. Yeah, but the best way to eliminate waste from the body, again, is going back to the laws of health, because if they're eliminating properly, if they're sweating, if they're breathing off toxins, that's the best way to get rid of any waste. Så det bästa sättet att göra sig av med restprodukter, det är att svettas och andas ut restprodukterna. So that's it. I hope you've been blessed. Ja, så det var allt. Jag hoppas att ni blir välsignade. I can see that some of you are weighing it up in your mind, is this true? Jag kan se att en del är tveksamma i sinnen, är verkligen detta sant? But I completely understand, because when I was introduced to this, I never knew that there was such a thing. Yes, sir. One question more. Sorry. I'll make one allowance. What is with blood cancer? Have you also experienced with blood cancer? No, I haven't dealt with blood cancer, but we don't deal with specific diseases, because all disease is a violation of the 8 laws of health. So we just reinforce the 8 laws of health, because the immune system must be lowered. So disease will come. They just give it a name because they want to give it a name and make money from it. But all disease is from the 8 laws of health. So once you remember that, you tackle all disease in the same way. Yeah, you may change the herbs for specific diseases, because that's what we do. But generally, we just use the same 8 laws of healing to help people. With diabetes, high blood pressure, cancer, you name it, that's what we do. And it works. Amen? Amen. Okay. That's it. Thank you. Frågan var om man behandlar blodcancer. Men nej, det har vi inte gjort, för att vi ser på det så här att alla typer av sjukdomar är egentligen ett brott mot hälsolagarna. Och därför så behandlar vi dem på liknande sätt. Ja, visserligen har vi lite variation vad det gäller olika örter för olika behandlingar. Men de 8 hälsolagarna är liksom grundkonceptet. Amen. My wife is going to be sharing some testimonies later on. Min fru ska dela med sig av ytterligare vittnesbörd senare. And you get to see the different types of people who we've worked with. Och du kan se då olika typer av människor som vi har arbetat med. Because all disease is terrible, really. För alla sjukdomar är verkligen fruktansvärda. So nothing is too big or too small, which God does not want to deal with. Ingenting är för stort eller för litet för att kunna ta itu med. Thank you, my brother. Okay. God bless. Are we ready for prayer? Kan vi avsluta med det? Let's pray. Låt oss be. Father in heaven, Far i himlen, we just want to thank you so much for your natural products of the earth. vi tackar dig så mycket för de naturliga medel som finns på jorden. You said in your writings that herbs are for the healing of the nation. Och de här örterna, de ger en helhet, ett helande. You also said that herbs in the book of Psalms are for the service of man. Och i Psaltaren säger också att örterna är till som Guds tjänare. And yet, we know more about
of pharmaceutical drugs when we do know more about the herbs which grow everywhere. Och ändå känner vi till mer om den farmaceutiska delen än de örter. Lord, please help our mindset. Och Herre, hjälp oss med vår inställning. Please take our eyes off this world. Låt oss vända bort ifrån ögonen från den här världen. And behold him who is invisible. Och han som här. Your hand is outstretched to guide us and to deal with us. Din hand är utsträckt för att hjälpa oss. You said in your word that if any man lack wisdom, that we will pray for it and you shall give it liberally. Och du säger i ditt ord att om någon saknar vishet så ska han be det och han ska få det i ditt mått. And this is so true concerning the medical missionary work. Och det är så sant när det gäller det medicinska missionsarbetet. You will take humble men and women and train them for instruments of usefulness. Och du tar ödmjuka män och kvinnor och använder dem som instrument. We don't need to get a PhD. Och man behöver inte bara ha doktorsgrad. We don't need any degree. Vi behöver ingen examen. We don't need masters. Vi behöver ingen mastersexamen. All we need is your word and your Holy Spirit. Och vi behöver ditt ord och den heliga Ande. So I'm so thankful, Lord, that you continue to take the unwise and the foolish of this world. Och vi är så tacksamma att du kan ta de okloka i den här världen. To confound those who think they are wise. Att förbluffa de som tror att de är visa. So we thank you for this privilege. Så vi tackar dig för den förmånen. To give your son, Jesus, all the honor and the glory. Så vi kan ge din son all ära och härlighet. And I pray that the people here will be encouraged. Och vi ber här att människorna här ska bli uppmuntrade. To study more of the natural products of the earth. Att studera mer av de naturliga produkterna i världen. So that we can be effective witnesses. Så vi kan bli effektiva vittnen. To show that there's a God in heaven. Att visa att det finns en Gud i himlen. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. Amen. Ja, tackar vi så mycket. Och vi ses tillbaka här klockan 7. Börjar nästa del och kvällsmat klockan 6 för dem. Så var välsignad resten av sabbaten. Kanske den som vi kan komma med en timme som vi har en sabbatsavslutning av